Dåliga historier, det behöver man då och då. Ni vet hur det är, man samlas några stycken, man har kanske en liten fest och så börjar folk att berätta historier. Och nu är det ju så med dåliga historier och med bra historier också, att i 95% av fallen så glömmer man bort dem. Man kan bara inte berätta dem. Och i de andra 5% så är de så dåliga så man kan bara inte berätta dem. Man skäms för dem. Då behöver man en ställföreträdare. Här sitter han och här har han sina dåliga historier. Hjärtligt välkomna. Det var en herre som hade varit på en finare smokingmiddag och var på väg hem i bil. Det var en sån herre som kunde köra bil hem på en smokingmiddag. Det var ödsligt där han körde fram och plötsligt fick han punktering. Han öppnade bakluckan, tog fram reservhjulet och upptäckte att någon domkraft, det hade han inte. Men så såg han att det lyste på andra sidan ett gärde långt, långt bort och så tänkte han, ja, jag ska nog gå upp till den där gubben och låna mig. Han ska få 100 kronor bara jag får låna domkraften så jag kan laga hjulet. Och så klafsade han iväg över det där gärdet och skorna blev smutsiga och byxbena också och det regnade och det var vått och han blev mer och mer irriterad. Han tänkte, ja, jag måste fram. Jag måste ha domkraften. 50 kronor ska jag väl ha i alla fall. Det är det värt. Och så gick han vidare och så kom han fram till ett staket. Och där stannade han för han visste inte riktigt hur han skulle ta sig över det. Det var taggtråd och besvärligheter. Då tänkte han, jag kliver över det här staketet. Jag måste ha den där domkraften. 10 spänn ska killen få, bara jag får låna domkraften så jag kan laga punkteringen. Och så försökte han klättra över staketet och när han gjorde det så fastnade han naturligtvis med smokingbyxorna och föll och blev lerig och blodig och söndertrasad. Så att ett par minuter senare, då kom det sig att framför den här gubbens dörr så står det ett beläte, lerigt, trasigt och blodigt. Och när han öppnar dörren, den här stugägaren, så ryter vederbörande. Du kan ta din jävla domkraft och dra åt helvete! Du, har inte vi setts i Värnamo? Nej, jag har aldrig varit i Värnamo. Inte jag heller, då måste det ha varit 2 andra. Nå, blev det en pojke eller en flicka? Gissa, du får försöka 3 gånger. På matstället. Hör nu, den här torsken var inte alls så god som den jag fick förra veckan. Det är egendomligt, det är samma fisk. Det var en amerikan som var i New Mexico. Det tillhör för all del USA det också. I en liten håla där det bara fanns en enda bar. Och han hade tråkigt den där, men han såg att det fanns lite snygga tjejer där så han tänkte att han skulle väl chansa lite grann. Så han satt där på baren och pratade med flickorna och han blev nobbad varenda gång. Men en halvindian, en ful en med bara en enda tand i mun. Han gick alltid med den snyggaste tjejen. Och till slut så fattade den här amerikanen inte hur det kunde komma sig. Så framåt slutet av veckan så frågade han bartenden. Du, vad är det här? Jag stöter på tjejerna här men de bara nobbar och nobbar. Men den här fulingen, han går alltid med den snyggaste tjejen. Vad säger han till dem egentligen? Ja, säger och säger, sa bartender. Han säger ingenting, han sitter där bara med sin drink och slickar sig om ögonbrynen. Pojken som älskar flickan är nu på väg till flickans far för att ansöka om tillstånd att få gifta sig med henne. Pojken, jag anhåller på det allra varmaste om er dotters hand. Fadern, är det något särskilt med den då? Korpral, mina kängor är för små. Då ska 53-an inte ta dem på sig för han har gått med dem ett par dagar. En kille klättrade upp i ett träd. Han ramlade inte ner, han hoppade inte ner, han klättrade inte ner. Hur kom han ner? Jo, han sköt ner sig. När gatuprostitutionen blev förbjuden i Frankrike fick domstolarna bråda dagar. Och alltid var de flickor som greps totalt oskyldiga.
En domstol hade en dag 12 mål mot misstänkt prostituerade. Det första målet kom upp. Ni är anklagad för gatuprostitution, sa domaren. Och ni har gripits på gatan, ensam, sent på natten. Ja visst, svarade flickan. Men jag är inte prostituerad. Jag är garderobiär på en restaurang och jag var bara på väg hem. Nästa mål kom upp. Ni är anklagad för gatuprostitution, sa domaren. Och ni har gripits på gatan, ensamt, sent på natten. Ja visst, svarade också denna flicka. Men jag är inte prostituerad. Jag är garderobiär på en restaurang och jag var bara på väg hem. Flicka efter flicka efter flicka svarade på samma sätt. Och när den tolfte och sista stod inför skranket var domaren rätt trött på förklaringen om garderobsjobbet. Ni behöver inte säga något, suckade han. Ni är förstås garderobiär ni också. Nej, flickan. Jag är prostituerad. Jaså, ni är verkligen prostituerad ni. Och hur går affärerna? Uset. Det vimlar av garderobiärer på gatorna på nätterna. Hos doktorn. Snarkar ni alltid? Nej, bara när jag sover. Förr i världen snarkar jag så jag vaknar av det. Har du slutat snarka nu då? Nej, men nu lägger jag mig alltid i rummet bredvid. Det var två hästar som var ute och flög. Den ene var vit, den andra var svart. Den vite sa till den svarte: du, jag flyger mycket fortare än du. Och den svarte svarade: ja. Du, kan du tänka dig? Biffstek med lök och potatis. Öl och kaffe för bara 5,50. Det kallar jag ett bra pris på en lunch. 5,50 för allt det där. Var någonstans äter man det? Ingenstans, men mediet är ett bra pris. Det finns historier som naturligtvis inte är sanna, men som går om statsmän. Det finns en som berättar för en 10-15 år sedan, när president Kennedy, president de Gaulle, Elisabeth II av England och Walter Ulbricht, DDRs partiordförande, satt på en stor bankett. Och nu var det faktiskt så att i höjd med soppan råkade drottningen av England ut för en liten fatalitet. Hon råkade helt enkelt släppa sig och president Kennedy sa: excuse me madam. Så gick det bara en stund igen och drottning Elisabeth hade dålig mage, så det hände samma sak igen. Och då reste sig president de Gaulle av Frankrike och sa: madame, je m'excuse. Knappt hade han satt sig de Gaulle för en Ulbricht klingade i glaset, reste sig och sa: ers kunglig höghet, nästa tre iklädde sig en svar. Ja, Ulbricht går det många historier om. Det finns en historia om Ulbricht och Sofia Loren. De satt på en bankett, det gör de alltid i historierna. Och Ulbricht var storstilad, naturligtvis skärmad av Sofia Loren. Så han sa: önska er någonting, säg någonting jag ska göra. Och Sofia Loren sa: ja, då önskar jag att ni ska riva Berlinmuren. Och Ulbricht sa: aha, ni vill vara ensam med mig. Det var en gammal skogsarbetare från den tiden när skogsarbetare jobbade med yxa och såg, som kom in till stan och fick se en modernitet i ett skyltfönster. Det stod: köp en motorsåg. Med den här motorsågen kapar ni 300 träd om dagen. Och den här skogsarbetaren som bara fällde 70-80 träd om dagen på sitt gammalmodiga sätt, han tänkte: det här ska jag köpa. Så gick han in och köpte en. Och så frågar han expediten: garanterar ni att jag klarar 300 träd om dagen? Ja visst, det är inga problem. Det måste gå fruktansvärt enkelt. Och skogsarbetaren, han skaffade sin motorsåg han, och så gick han ut i skogen. Och så kom han tillbaka till den där affären 2 dagar senare, rosenrasan, och sa: vad är det här för skräp ni har lurat på mig? 30 träd kan jag få omkull varje dag, men inte med 300. Det går inte. Ja, vadå, sa expediten. Ja, det går inte. 30 träd om dagen. Nej, jag ska visa er, expediten. Så åkte de ut i skogen. Och sen när de kom ut så stod det en jättestor tall där, och den här försäljaren, han drog igång motorn på motorsågen. Och
sa han skogsvilla. Vad är det där för jävla odjur? Det sägs att norrlänningar är stora och tysta. Det var en kille från Vollerim i Norrbotten som hade varit på dans i Jokkmokk. Och på den dansen, det var en onsdag kväll, träffade han en flicka ifrån Porjus. Och de dansade där och de sa väl ingenting, men till slut så blev pojken riktigt pratsam. Så han sa till flickan, nu får jag köra dig hem. Jo, sa flickan. Och så körde han henne hem och det var ju några mil förstås. Framförallt var det några mil från hans hem. Och sen när de kom fram då till huset där flickan bodde så sa pojken, hörru, får jag följa med dig in då? Sa flickan. Ja, då var det bara för pojken att åka hem då. Men han träffade den här flickan på lördagen igen, samma dans i Jokkmokk då. Och han var tänd på henne så han tog mot i sig en gång till och sa, hörru, får jag köra dig hem? Jo, sa flickan. Då körde de då hem till flickans hem i Porjus. Och när de kom fram så frågade han igen, hörru, får jag följa med dig in då? Flickan. Och så gjorde han det. Och så gick natten och på morgonen så tog han på sig kavajen, grabben, och så rättade han till slipsen och så sa han hejders. Och så var det historien om prästen som var fruntimmerstoken. En sommardag var prästen ute och gick och då mötte han en av byborna som frågade, hur mycket är klockan? En glimt tändes i prästens ögon och han svarade rappt, 11:30. Det var en gång en pojke som skulle gå ut och gå. Då fick han inte upp dörren. Varför? Jo, han hade vänt byxorna bak och fram. En härlig morgon på eftersommaren gick en man ner till bryggan vid stranden för att bada. Och när han kom dit satt det två stycken flickor där och metade. Mannen frågade dem, vad gör ni? Jo, vi metar vackra gossar, svarar flickorna. Ja, men då ska ni väl inte sitta på betet. Åklagaren hade en kvinna i vittnesbåset och frågade, vad har ni för yrke? Hemmafru, svarade hon. Och er mans yrke? Fabrikör. Barn? Nej, tavelramar. Sprechen Sie Deutsch? Vad säger han? Han undrar om du talar tyska. Hur kan han undra det? Jag har ju inte sagt ett ord. Har ni ingen rekommendation av er förra arbetsgivare? Jo, han rekommenderade mig att söka nytt jobb. Den världsberömda symfoniorkestern sökte en solotrumpetare. Tre människor anmälde sig för provspelning. Den första var en något sån här elegant herre som ur ett fodral plockade upp en silvertrumpet och spelade bra, jag skulle vilja säga habilt, men inte så bra som den världsberömde dirigenten ville. Nästa man var en ytterst elegant herre med dyrbar kostym, ett flott trumpetfodral och en trumpet utav guld. Han tog fram trumpeten och han spelade mycket bra, underbart fint, men ändå inte så där fint som den här världsberömde dirigenten ville ha det. Så han bad att få in den tredje sökande. Och det var en schabbig kille med skitig skjorta och fransiga byxor och dammiga skor. Och han tog upp världens buckligaste trumpet ur en påse och så spelade han riktigt taskigt. Skogshuggaren kom hem till sin hustru och sa, har du något kaffe? Nej, men jag kan sätta på. Nej, far åt helvete. En nunna hade blivit våldtagen och kom inrusade till abbedissan och beklagade sig. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Abbedissan, ät en citron. Hjälper det? Nej, men det tar bort ditt lycksaliga leende. Du, vem var den där julbenta tjejen som kom ut från ditt rum i morse? Det är samma tjej som igår, den kobenta.
Det hände på ett skånskt gods att jägaren, som inom parentes hade varit på jakt från tidigt på morgonen, efter en bastant middag på ärter och fläsk kom ut ur sin trädgård för att ta igen sig en stund. Men då uppenbarade sig den unga söta grevinnan och ville ut på jakt. När de hade gått en timmas tid började det bli väderspänning hos jägaren, som skämdes för att lätta på trycket inför skönheten som gick vid hans sida och funderade därför hur han skulle göra. Och eftersom de var i närheten av den berömda ekodalen på godset beslöt han sig för att så att säga ta en rövare och sa: vill inte grevinnan höra hur vackert ekot hörs härifrån? Oh ja, sa grevinnan och klappade i händerna för tjusning. Jägaren tog sin bössa, höjde den i den fromma förhoppningen att samtidigt som skottet gick kunna klara spänningen. Men skottet klickade och grevinnan minns än idag hur ekot förklingade i fjärran. En grosshandlarfamilj i Stockholm hade anställt en ny piga. Och hon var av den beskäftiga typen. En söndag morgon beslöt sig pigan för att servera kaffe på säng till grosshandlaren och hans fru. Hon gjorde ordning kaffet på en bricka, så steg hon rakt in i sovrummet, men där pågick erotik. Och när grosshandlaren såg pigan stega in så där ogenerat så röt han: här knackas! Och pigan svarade: ja, jag ser det, men jag tänkte att det kanske smakar med kaffe efteråt. Göteborgs historia finns det. Här är den allra sämsta. Osborn knackade på hemma hos Karl. Inför lägenheten hördes en röst: jag är inte hemma. Det är du väst, Karl, eller? Dina galoscher står ju här ute. Vad är det med det då? Jag har ena två par. Trafikpolisen stoppade den fortkörande damen och sa lätt ironiskt: när jag såg komma susande runt gathörnet sa jag till mig själv: 65, lilla damen, minst 65. Oh nej, kära konstapel, det är bara den här hatten som gör att jag ser gammal ut. En äldre dam kör bil och glömmer att stanna vid stopplikt. En polis stoppar henne och frågar: vet damen möjligen vad skylten där borta betyder? Nej, men om konstapeln är osäker kan konstapeln fråga i kiosken där borta. En skolhistoria. Läraren säger: ni är så förtvivlat usla i matematik så jag vet inte vad jag ska ta mig till. På den senaste provräkningen var 95% underkända. Nej, magistern, det är inte sant. Så många är vi inte. Gud fader satt i sin himmel och såg ner på jorden. Plötsligt upptäcker han en golfspelare som fuskar i sin ensamhet. Vår herre befallde då en ängel att stiga ner till jorden för att straffa golfspelaren. Ängeln flög ner till jorden, satte sig bakom golfspelaren och när denne kom till banans svåraste hål såg ängeln till att han slog hole-in-one från 420 meter med sin boll. Nästa dag var ängeln åter i himlen och då frågade Gud fader: skulle du inte straffa den där golfspelaren? Jo visst, svarade ängeln. Vänta bara tills han försöker få någon att tro att det är sant. Hela hans liv kommer folk att tro att han ljuger. Det var en man som spelade golf, hellre än bra. Men han hade en dröm. Han ville bli världsmästare. Och när han inte kunde bli det själv, då tänkte han: jag ska skaffa mig en golfspelare som blir världsmästare och ska jag bli manager åt honom. Och så tänkte han, vad behöver man för att spela golf? Jo, man behöver bland annat vara väldigt stark i handlederna. Och tänkte han, det starkaste man kan få tag på, vad ska det vara? Jo, en gorilla. Så han skaffade sig en gorilla och han höll på i flera år för att lära den där gorillan att spela golf. Det var inte lätt. Men till slut så hade han lärt gorillan och han tänkte att nu ska jag göra sensationer. Så han ringer upp världens bästa golfspelare och säger: du, jag utmanar dig på en ronda golf här. Och världsmästaren säger att nja, så där går det ju inte riktigt till, för att det är inte bara att göra så, utan det är ju turneringar och sånt där, och förresten så är det alltid den bästa som utmanar den näst bästa och så vidare i golf. Ja, men sa den här andra killen, jag har en gorilla som ska spela, inte jag.
Alltså en gorilla, sa Värsson. Ja, men det är intressant. Då tar vi matchen. Jaha, och så tog de matchen. Då ställde de upp på första hålet. 500 meter långt, par 5. Väldigt svårt. Och gorillan skulle börja att spela. Han peggade upp bollen och så provade han några svingar med klubban. Och så lyfte han och så sa det zack! Och så susade bollen iväg. 499 meter. En meter från hålet landade. Och världsmästaren sa, åh herre Jesus. Var han så bra? Ja, jag ger mig. Det här är fantastiskt. Ja, är det inte, sa killen som rådde om gorillan. Är det inte fantastiskt? Jo, det är fantastiskt. Och hur är hans puttning då, sa världsmästaren. Ja, det är likadant. Likadant, fantastiskt, fantastiskt. Ja, sa killen som grann. Likadant, 500 meter. Det var två killar som satt och metade på sjön. De hade brännvin med sig och blev lite luriga. Det bars inte bättre än att den ena blev illamående med påföljd att hans löständer ramlade i sjön. Vattnet var klart och han såg dem ligga där på botten. Hans kamrat försökte med metspöt att fånga upp dem, men misslyckades. Då sa han som hade tappat tänderna, du, försök sätta på lite falukorv på kroken för det tycker jag om. Ett naturbarn från landet fick plats som hembiträde hos en finare familj i Stockholm. Vid ett party som familjen hade fick flickan som hette Elsa vara med och servera. Frun som märkte att Elsa hade varit borta en stund frågade vad hon varit och Elsa svarade att hon hade varit ute och pissa. Frun blev mycket brydd för sina gäster och skyndade sig att säga att hon skulle tala med Elsa sedan. Och när hon lite senare tillrättavisade Elsa så svarade flickan att frun hade ju frågat. Ja visst, men Elsa hade kunnat svara något som till exempel att hon hade varit ute och vattna blommorna. Det kan Elsa tänka på till en annan gång. Det gick en tid och familjen hade ett party till och i samma situation uppstod återigen. När Elsa även då tillfrågade så hon hade varit så svarade hon helt riktigt att hon hade varit och vattnat blommorna. Och frun sa, jag förstår men för den skull behövde väl inte Elsa varit borta så länge. Jo, jag passar på att sket på samma gång. Doktorn kommer in till en patient och har en dålig och en glad nyhet att berätta. Patienten vill höra den dåliga först. Tråkigt, säger doktorn. Men vi är tvungna att amputera bägge benen. Patienten deppar men tröstar sig med att han får behålla livet. Kan jag få höra den glada nyheten nu, säger patienten. Jo då, säger doktorn. Du ser han som ligger i sängen längst bort. Han vill köpa dina skor. Landsfiskalen och ett par medhjälpare ska börja skära ner en man som har hängt sig. Och landsfiskalen säger, i lagens namn skär jag nu ner denne man, men håll i honom pojkar så han inte slår ihjäl sig. Pappa och lille Per var ensamma hemma. Plötsligt hade Per försvunnit och pappa blev mycket orolig och ropar, Per! Per, var är du? Då hörs en liten barnröst som svarar, i centrifugen! Den ene springpojken säger till den andra, akta vilken fånig chef jag har. Idag sa han till mig att åka ut till golfklubben och se om han var där när han kunde ha ringt och frågat. Det är väl inget mot min, sa han. Igår gav han mig 10 spänn och sa jag skulle gå och köpa en ny bil åt den. Han sa inte vilken det skulle vara, en 2 eller 4 dörrars. Den världsberömde fotbollsspelaren Pelé hade slutat sina dagar och var på väg upp till himlen. Utanför himlens port knackade han på. Sankte Per kom och öppnade. Han verkade åtskilligt jäktad och nervös och frågade besökaren vad han ville. Pelé svarade med att fråga om han hade någon möjlighet att komma in i himlen. Ja, det kan väl tänkas, sa den jäktade Sankte Per. Vad heter du? Pelé. Då blev Sankte Per rätt så ivrig med att fråga ifall han var den berömde fotbollsspelaren Pelé. Ja, det fick han bekräftat. Och då tog han tag i Pelé och sa, fort, fort in och klä om det. Det är match mellan himlen och helvetet och de jävlarna leder med 2-0. Rekryten. 515 lejon anmäler sig!
kapten. Bra, släpp in dem ett och ett. Hustrun säger: Lasse lille, vakna! Klockan är 4 och det är någon som smyger i trappan. Gudskelov att det inte är jag. En gammal skogshuggare kom in till sjukhuset i Härnösand med en skada. Han hade råkat hugga sig i baken. Läkaren undrade hur i all världen han hade lyckats med det konststycket. Och skogshuggaren svarade: Det är fäll ingenting för en händikar. Varför skilde sig vitspelaren från sin fru? Hon passade inte. Indianhövdingen skrattande busken hade tagit in på hotell i den vite mannens stad. När det led mot kväll blev hövdingen törstig och skickade sin squaw och hämta vatten. Kvinnan kom tillbaka med ett glas som hövdingen svepte. Han befallde fram mer och squawn hämtade ett glas till. Han begärde ytterligare ett glas, men nu kom kvinnan tillbaka utan vatten. Squaw, varför inget vatten? Frågade hövdingen vred. Hövding, blekansikte, sitta på källan och läsa tidning. Högvärdig biskopen i Skara befann sig för första gången i sitt liv på jakt. En ärrad jägmästare var hans guide. Plötsligt dyker en hare upp, jägmästaren skjuter, men bommar. Jävlar, jag missar, röt han. Kära vän, säg icke så, sa biskopen blid. Något senare dyker en ny hare upp, samma skott, samma resultat, samma jävlar, jag missade. Och en något mer irriterad biskop som vädjar till jägaren att inte svära. En tredje hare dyker upp. Jägmästaren skjuter och bommar. Jävlar, jag missade! Kära vän, säger du så en gång till kommer Herren att låta en blixt förgöra dig, sa biskopen. En fjärde hare dyker upp. Jägaren missar och svär. Och så ljungar det en blixt och biskopen faller död ner. Och från himlen hörs en röst. Jävlar, jag missade! Den äkta mannen kom hem för tidigt från en affärsresa. Väl inkommen i lägenheten upptäcker han sin hustru i sängen med herrn i grannlägenheten. Och vad paret ägnar sig åt, ja, det är ställt utom allt tvivel. Vad nu? Vrålade den äkta mannen. Vad är det du håller på med? Ser du då, sa hustrun till grannen. Sa jag inte att han är alldeles hopplöst dum? Korpralen. Kan 72an säga mig när Gustav II Adolf stupade? Nej. Kan 53an svara istället? Den 6 november 1632. Det var bra. Nå, hur var det den 72an? Det var bra. Andersson och Johansson har varit på krogen men vill gärna fortsätta festen. Följ med hem till mig så bjuder jag på en pilsner, säger Andersson. Men du måste gå tyst när vi får ta oss igenom sängkammaren för att komma till köket. När de har tagit sig in i köket säger Johan så. Du, det låg en kar i sängen hos din fru. Väck honom inte, jag har bara två pilsner. Vet ni varför en flicka slår ner ögonen när en man säger att han älskar henne? Jo, det är naturligtvis för att titta efter om det är sant. Två gatflickor träffas på gatan. Du kan väl låna mig en 100-lapp tills jag kommer på rygg igen. Två nygifta män samtalar på kontoret. Du, när du har samlag, snackar du då med din fru under tiden? Ja, är hon i närheten så? En indianhjälte kunde inte skilja på upp och ner. Ni skulle se en del av hans skalper. I Vilda Västern fanns det en liten håla dit det kom en man ifrån öster. Och han hade inga pengar och inget jobb, så han var i desperat behov av någonting att göra. Och killen som hade baren sa, ja, du kan få jobba här. Bartenden jag hade är inte bland oss längre. Jag har förlorat 5 bartenders på en månad. Tänker du ta risken?
Ja, killen behövde jobbet, så att han skulle ju ta det där för till varje pris. Och barägaren sa att, men kom ihåg att vad som än händer så får du inte lämna den här baren, för att du har ansvar för allt. Nej, så gör han. Och speciellt ska du se upp för Big Jim när han kommer. Ja, gjorde han. Så jobbade han i baren 3-4 dagar och diskade glas och serverade whisky, och det gick så fint. Men så framåt lördagen förmiddag så började det bli en konstig stämning i den där baren, och mumlet var inte riktigt detsamma, och folk tog en drink och troppade av, och till slut så var det alldeles tomt i baren. Och man hörde mumlet gick, Big Jim kommer, Big Jim kommer. Och den här bartendern, han var ju väldigt rädd, men han tänkte, jag ska stanna kvar. Jag ska stanna kvar, det här är mitt jobb, mitt kall. Och så kom det ett dammmoln på gatan i den där vilda västernhålan. Och ur dammålet utkristalliserades en jättestor svartskäggig gubbe som red på en buffel och hade en skallerorm som piska. Han lämnade buffeln utanför och hängde skallerormen om halsen på buffeln. Och så klöv han bardörren i med ett karateslag och stegade in till den här bartendern. Så slog han näven i bardisken så den bågnade, så sa han, sprit! Och bartendern, han var alldeles förskräckt, och så satte han fram en hel flaska whisky, och den här killen, han bet av halsen på flaskan och så tömde han den i ett enda drag. Och bartendern tänkte att det gäller att spela sina kort här. Så han sa, får jag en till? Tittade en svart muskel på honom och sa, är du inte klok när Big Jim kommer? Socialarbetaren sa undrande, men snälla damen, har inget av era 11 barn samma far? Jo då, tvillingarna. Gamla oskulder dör aldrig. Faktum är att de aldrig har levat. En gumma är inne i stan och handlar i ett snabbköp. När hon kommer ut från affären och har gått en bit framåt gatan, så upptäcker hon att hon har glömt ett paket. Men hon vet nu inte säkert vilket av varuhusen hon har varit inne i. Det var flera stycken på samma ställe. Och därför återvänder hon till ett, och så säger hon till kassörskan när hon kommer in igen, är jag samma kärring som var här inne nyss? Hör du, den där hästen jag köpte i förra veckan av dig, den dog häromdagen. Konstigt. Det gjorde den aldrig när jag hade den. Hörru gubbe, om du ska hänga dig ska du lägga repet runt halsen. Ja, det gjorde jag först, men då kunde jag inte andas.